Kära press, jag vill meddela alla samtidigt att jag har varit på bröllop. Ja, och jag har vikt ett par. Har du vikt ett par? Jag så man böjer det verbet. Nej, jag vigde. Vigde? Tack. Du gjorde det? Jag vigaliserade ett par igår. Vigaliserade? Ja. Ärligt? Ja, ärligt. Har du licens för det? Nej, det har jag inte. Men de har redan gift sig liksom borgerligt, så jag höll i ceremonin. Och det är andra gången jag gör det här. En sån här håller ceremonin. Det är svinkul. Jag ska söka om vigselrätt faktiskt. Fan vad roligt. Mm. Var det så här bara ren timing att det råkade hamna dagen innan här eller? Ja, det var timing att så mycket bättre hörde av sig och ville att jag skulle vara med. För det här var det bokat sedan innan. Hur kändes det där när de ringde och sa det? Att de ville ha med dig? Ja, jag blev svinglad. Mm. Det är ju fantastiskt att få vara med här. Det är så grymma människor som är här. Tolkningarna är kul. Vem vill inte vara på Gotland liksom? Mm. Vad ser du mest fram emot? Länge har det varit att bara få framföra låtarna som jag har gjort. Men sen har det börjat sjunka in att jag ska få höra mina egna gamla låtar omtolkade. Och det ska bli skitspännande också. Så det är nästan 50-50. Väldigt länge var det bara så här, nej men jag vill bara få köra och sjunga låtarna till dem. Men nu har det börjat. Jag måste fråga också, det är Freddys dag idag. Ja. Hur känns det? Alltså det är jättetråkigt att vi inte är fulltaliga och att han rycktes ifrån oss så hastigt. Och jag såg verkligen, alltså verkligen fram emot att lära känna honom och att få prata med honom. Inte för att dra någon skugga över någon annan, men jag var mest sugen på att få träffa honom faktiskt. Jag visste ingenting om Freddy. Jag lyssnade inte på hans musik. Men efter att vi skulle tolka varandra så djupt dök jag ner i hans material och såg ett väldigt djup, ett väldigt ljus, ett väldigt mörker och ville verkligen bara ta reda på vem man var, för att jag tyckte att jag kände igen mig i vissa ställen. Tror du att det kommer bli en känslosam kväll? Det tror jag, absolut. Men framförallt tror jag att det kommer vara väldigt fin och hedrande. Alltså att vi står här nu som vi gör och pratar om honom, det är det här som är det fina, att han lever kvar. Och med min uppfattning om hur saker och ting fungerar så tror jag att han har det råbra och är jätteglad och är kanske till och med här närvarande. Mm. Hur länge har du förberett dig för det här? Sen jag fick första samtalet att jag skulle vara med så har jag liksom hållit på med mina tolkningar och det har varit ett intensivt arbete och jag är jättespänd att få lira upp. Mm. Det ska bli kul. Jag är lite hes idag och lite eller jävligt bakis, jag ska inte hålla tillbaka på det, utan det är jag faktiskt, känner du? Ja, jag tycker du luktar gott. Ja, vad härligt. Som du brukar. Ja. Fin du är. Vad fin du är. Kände du de som gifte sig? Ja, det gjorde jag. Ett väldigt fint par som jag känner. Nära vänner? Ja, nära vänner. Vad hände på bröllopet? Fest. Fest och musik. Nej, gick du och kärlekens tecken. Vad snackar du om? Vi gick aldrig och gick aldrig och la dig. Nej. Härligt, så ja. Då har du ignat? Så gott som. Bra förberedelse. Ja, men vad fan. Det är som det är. Man får leva. Det är YOLO. Eller vad köra. Det är klart. Ja, men bra. Tack så mycket. Lycka till. Tack. Samma. Lycka till. Puss på er. Good morning. Välkommen. Tack så mycket. Hur ser du fram emot dagen nu? Jag ser väldigt mycket fram emot dagen. Fast jag vet inte riktigt vad jag ser fram emot. Eftersom att jag vet inte så mycket ännu. Och ja, men det kommer säkert bli bra. Vi kommer säkert få lite information. Jag ser framförallt fram emot att träffa Tommy som kommer snart. Som har någon att hålla i handen lite. Hur ska det bli att få höra sina låtar tolkade? Det tycker jag kanske är pricken över i:et här och lyxen i hela det här äventyret. Att få... Jag vet inte heller om att kanske titta så mycket på mig som upphovsman. Jag har skrivit rätt mycket musik genom morgonen ändå. Så att... Jag hoppas att man har valt någonting som jag har skrivit, i alla fall någon av dem, och att ja, få det filtrerat genom de andra ska bli fantastiskt. Har du någon låt som du verkligen vill höra av dig? Ja, det har jag, fast jag kan inte, det är så många. Det spelar inte så stor roll, tror jag, så länge. Jag tror också att det finns någon form av bruttolista som jag har lämnat in. Så att jag tror att det intressanta är att inte ha någon åsikt där, utan att se vad de har valt. Hej Tommy, välkommen till Gotland. Pascal Engman heter jag från Expressen. Hur gick flygresan? Gick jättebra, absolut. Ser du fram emot din dag? Ja, det är klart att jag gör.
Det kommer bli en speciell sommar. Alltså jag har sett fram emot det här. Det kommer bli jätteroligt. Och sen är det ju lite grann med Freddy då förstås. Men vi kommer göra någonting fint av det. Så det kommer bli bra allting. Vad ser du mest fram emot? Nej, men träffa alla. Jag gillar möten liksom, med människor och folk som håller på med musik och sådär. Så att jag ser mest fram emot att träffa dem jag inte känner. Jill är en gammal kompis och sådär. Men till exempel Little Jinder, skitkul att träffa. Jag har jobbat med hennes morsa liksom. Vi har nog en hel del att snacka om, kan jag tänka mig. Ja. Allihopa. Nej, får jag hugga? Ja, ta den. Det här med att Fred är inte här, liksom, hur tror du det kommer påverka stämningen? Förlåt, en gång till. Det här med att Fred är inte här, hur tror du det kommer påverka stämningen? Nej, men när vi väl bestämde oss för att vi ska försöka göra någon slags hyllning till honom, då känns det mycket bättre, va? Innan vi visste hur det skulle bli liksom. men nu tycker jag det känns, jag hoppas vi kan göra någonting fint för honom och med hans musik som förtjänar det, och det är klart att när vi träffas nu så måste vi liksom prata om det. Vi har inte pratat sinsemellan med artister så där, utan vi får ju börja med det då. Men sen så tror jag alla är överens om att nu ska vi göra någonting fint liksom. Både av hans låtar och varandras låtar. Och alla har ju jobbat väldigt mycket för att det ska bli ett bra program. Så det ska vi göra. Freddys avsnitt är ju ikväll. Ja. Förlåt? Ja. Hur förbereder du dig inför det? Inte på något speciellt sätt, om jag säger så. Det är klart att det känns konstigt att han inte är där. Liksom. Men jag vet ju vad jag ska göra eller hur jag ville göra, och jag kommer göra samma sak liksom. Och jag är ju sådär konstig, va? Så jag tror att han är där ändå. Så att men det ska bli mysigt på något konstigt sätt. Sådär. Absolut, jag är inte skraj för det liksom, utan det kommer bli fint tror jag. Kommer det känslosamt? Känslosamt? Ja, det tror jag säkert, men det är många låtar som är, både Freddys musik och hans texter, och det finns andra låtar som är det också av de andra artisterna. Men det är klart att det är en speciell situation, va? Det är det. Men som sagt, nu ser jag bara fram emot att göra det så fint jag kan, och jag är säker på att alla andra tänker på samma sätt. Så. Vilken av dina egna låtar ser du fram emot att höra bli tolkade? Alltså, vet du, det är konstigt att man tänker inte så mycket på det. Man är så inne i de andra versionerna. Jag hoppas att någon har valt någon låt som kanske inte har spelat så mycket på radio, om man säger så. Det vore kul om någon hittar någon udda, konstig låt så där, som jag gillar. Liksom. Fast som inte har någon hit. Så där. Jag vet inte. Jag ser fram emot alla. Liksom. Vad de har valt för låtar och hur vi ska låta. Jag hoppas att de är respektlösa och bara kör, liksom. Stort tack, Tommy. Det tycker jag var. Lycka till. Tack snälla ni.